Berätta mer om Leijgrafs. Leijgrafs? Mm. Jag såg honom ungefär året innan han dog. Då sa han så roligt på konserthuset. Jag är 18 år för jag växer baklänges, sa han. Då skrattade alla. Det var ju roligt. Mm. Och så sa han till mig, när ska du komma på min kurs? Mina kurser i Österrike. Ja, så jag undrar egentligen vem det är som ska gå på kurs hos vem, sa jag. Det har nog aldrig hört från någon, alltså. Det tror jag inte han har hört. Vad roligt. Nu blir jag galen om jag inte får en röjt. Du, varför spelar Beethoven nu den 24? Jag vet inte. Jag vet bara att Georg har valt andra symfonin. Och då är det klart. Och så sa Peter, tänk om du skulle spela den som du gjorde så lyckat när du var yngre. Och släppa Mozart och då skulle jag ta tredje pianokonserten av Beethoven därför den är liksom mer populär. Men det var ett ställe som jag inte kunde lära mig. Mm. Och det hakade kvar och då sa Peter, den första är ju väldigt härlig. De är alla härliga. Och de är så olika. Mm. Men det är ju varenda, du vet. Av Beethovens 32 sonater så finns det inte en som kan ersätta en annan. Att man stryker en och säger att ta den här istället, det går inte. Det var Elvin Fischer som sa det till oss. Så att... Men han är... Han är egen, va? Beethoven. Sen så... Fruktansvärt vacker, alltså. Det är vackert överallt, va? Det är Mozart inte vacker överallt. Mozart är vacker här och där.